Och jag vet att det är typ live när som helst. Jag tror fan att det är live, så vi hoppar rakt in i matchen. Åh, shit, nu kör vi. Och det är runda nummer ett på just den här fantastiska Inferno. Det är mellan Epsilon och Ninjas in Pyjamas som vann den första kartan idag, har jag faktiskt sett på medan jag var ute och jobbade faktiskt. Så att vi har precis kommit igång här. Välkomna hit, ni nytillkomna som kanske hittar in hit precis. Och där så har vi också ett sikte som ser bättre ut kanske. All right, då kör vi. Första rundan, planten är nere. Epsilon söker det sista, det är 1-on-2. Get right kvar själv alltså. Nu vet de vart han är någonstans i alla fall. Screenscut kommer trycka på en planten sitter där. Får den i huvudet på honom. Och där har vi 1-0 till Epsilon. Det här kommer bli den tajtare av de två matcherna idag i alla fall. Det här är map nummer ett av bäst av tre alltså. Om jag gör något som du också vill kliva in där och uppdatera titeln, det var grymt sen också, så att det inte står eventuellt utan att det står att det faktiskt blir första kartan alltså. Jag har heller, eftersom jag inte visste att vi skulle göra någonting, hittat en liten sidekick för den här sändningen. Jag har varit i kontakt, vi får se om det dyker upp någon, men tills vidare kör jag den här själv idag helt enkelt. Och ja, 1-0 till Epsilon i alla fall, så en liten save-runda för Ninjas in Pyjamas då. Måste hitta in här nu alltså, så att man vakna till, så att man kommer in i modet helt enkelt. Det gör vi i alla fall. Okej, nej, de får inte ner någon Epsilonare på den här ekon heller. Var med. En till chans, det går inte. Biggie står i vägen för resten av hela Ninjas in Pyjamas. Och där har vi 2-0, men det är väl inga konstigheter. Plockar man en pickarunda så ska det gå den vägen. Och informationen har ni alltså i chatten. Och ifall det blir för mycket röra, för mycket spoils eller någonting, så kommer vi kliva in på submode där också, bara så att vi inte spoilar någonting. Men jag tror att vi borde ligga, i alla fall när det kommer till den här turneringen. Det är alltså Star Series, och det här är andra matchen då för Ninjas in Pyjamas för i år och för den här turneringen. De ställer ju inte upp i ESEA i år, utan det är bara Star Series som gäller. Men de fick ju ner planten där också, så nu är det ju faktiskt så att nu har de ju lite vapen här och de ser väl sugna ut. Tre pers upp och pika lite i mitten, se om de kan få en liten pick där uppe då. Åh, FXJ får lite skott emot sig där, men nej, han ger igen på Forest, de plockar ner honom. 5-4 läge här och de här gubbarna ska, ska de fullfölja någonting där. Bomben fortfarande borta mot B, men nu kommer rotationen över mot A och de linar upp i mitten. Och där trycker de in, de är framme i alla fall. Och på sajten, kör igenom smoken där. Får inte ner FXJ som är där borta. Rotera bort, inne på sajten, står Scream. Plocka ner första där på Friberg, kan de få någonting här nu? Ninjas in Pyjamas inne på sajten. Här kommer det där, FXJ får ner den också. Det funkar inte just nu för Ninjas in Pyjamas. De får ner allihopa, det är en flawless runda för dem. Och där har vi 3-0 till Epsilon. Ta och titta lite grann på scoreboarden. Vad har för gubbar med oss? Biggie, FXJ, Scream, Uzi och GMX, hela faderullan. Återigen får de ta och spara lite Ninjas in Pyjamas då när vi kliver in i runda nummer 4 och Uzi trycker på. Kan Exist plocka honom här till vänster? Nej, går inte alls. Flashen lades. Nej, ingenting går riktigt vägen här och FXJ får en liten field trip här nere i mitten och bara plocka upp allt det där hur bra som helst. Som sagt, ny hemkommen ifrån lite jobb här nu, så att det här inte varit någonting som varit helt i planen. Jag visste inte när jag skulle komma hem idag, så att nu när jag väl fick komma hem så perfekt. Då tar vi titta på Ninjas in Pyjamas tycker jag, det är hur bra som helst. Även fast jag sitter och gör det själv, en bästa av tre här. Och det här känns som det här kan bli en tight match mellan Epsilon och NIP. Det är absolut två av de topplagen som finns här ute, så att det är också intressant att se hur de faktiskt står sig nu, NIP första. Hur mycket har de tränat egentligen? Hur mycket har de kört? Kommer Michael Lille plocka den första. Michael Lille på Biggie.
Entryn är klar då i alla fall. Smoken kommer fram. Det ser ut som att det blir intressant att trycka här. Men det ser ut som gömmer sig bakom bilen. Men det går inte heller. Får ner den också. Nu så trycker de in. Har de någon som står inne på sajten? Jajamän. Inne på sajten har vi faktiskt GMX som står och gömmer sig här nu. Kommer de att hitta honom då? Samtidigt som rotationen kommer ju också där bortifrån med FXO. Här kommer de. Friverkande får ner honom. Det får du också. Jättebra. Och då har vi fått ner den. Nu ska vi den här runda kunna gå till Ninjas i pyjamas som är 5-2. Så det här ska de inte kunna tappa bort, tycker jag inte, va? Nej. Gertrude däremot, han har lurat bort sig här. Kolla. Bra. Kan han plocka en borta på A? Plocka lite exits. Har vi bara FXO kvar, sitter på taket här borta. Är det någon som kommer komma utmana honom? Ingen som är i närheten. Ja, Exister rör sig framåt. De vet kanske vart han är. FXO. Kan han få ner den här också? Michael Lille. Träffar den. Nej, men Forrest kan och där har vi 4-1. Och välkomna in i matchen då till Ninjas in Pyjamas som tar första rundan. Viktigt för dem. Enklare att spela CT här på Inferno. Så många som möjligt vill vi se till våra nippare. Idag är det solo-cast för min egen del. Då det är lite i sista minuten planering för det hela. Så att det har inte legat i planeringen länge den här matchen. Jag trodde inte att jag skulle hinna med det. Men vi kör! Och som vanligt, som vi har sett många matcher på Inferno tidigare, det är klassiskt att vi alltid ska stå och ta över banan och kolla lite vad som händer i mitten och alltihopa. Men det gör ingenting. Så länge vi inte tar den här klassiska 20 sekunder kvar varenda runda som vi såg tillbaka på Cologne där i SL. Kolla FXO på Gertrude i mitten, plocka ner honom och fördel då för Epsilon inledningsvis här, runda nummer 5, förlåt 6. Nu är gubbarna sugna på att kliva in här nu då. Exist är usigt tungt på det, frivärme svar från Exist, kan inte bota den på Pigge då. Han har bara Piggadollen nu. Michael Lille sett skottet, det kan han inte. Och här kommer nästan som trycker igenom, men det är för mycket smoke i vägen. Forrest kan inte hitta något tillräckligt fort och Pigge står i vägen. Och där är det 5-1 till Epsilon. Jag har inte ens hunnit äta middag, hörni. Battle i mitten, Forrest tar den på FXO. Viktigt att få den entry upp mot A här nu då. Ska de ta utnyttja det någonting här. Fortsätt försöka ta över. Banan är det som gäller. Uzi står i vinkel där borta och håller. Och nu ska vi kliva fram här i alla fall. Och Michael Lela kliver fram med AVB. Får in ett lägg där borta på Uzi. Men där mot screen sätter ner Gertrude. Men där kommer faktiskt Friberg och plockar ner 2 stycken inne på sajten. Och nu är vi inne och nu är det en runda till som ska gå till Ninjas in Pyjamas, tycker vi. För det här ska de inte riktigt klara av. Vi har GMX som tryckte på ett tag där i ryggen, men de väljer att sticka tillbaka och spara de här AVP:n och Colten. Jag ska snacka med dem så att de kan pausa matchen här så att jag kan ta och fixa lite. Nej. Vi håller igång, vi klarar oss ändå. I'm running on fumes, som det heter. Ingen som är ute och jagar jättemycket sist är nere här och söker, men nej. Ser ut som att Epsilon får spara den här AVP:n och Colten i alla fall. En runda till Ninjas i pyjamas. Friberg kliver in och gör det bra där. Vi tar och tittar till scoreboarden. FXO som ni sett har ju pangat mycket Echo Frags och sådana där grejer uppe på 10. Men det är Forrest och Friberg som har skjutit hetast i Ninjas i pyjamas hittills. Då så, kliver in i runda nummer 8. Se vad Ninjas i pyjamas väljer att hitta på här. Standarduppställning, ingenting speciellt. Är det bugg eller står de verkligen 2 pers här? De står 2 pers och håller där.
En ny, jag har inte sett den förr faktiskt, men det är mycket att göra. Han hade bara två. Han hade för sig Forrest med sig också. Jag trodde bara var Get Right som tog båda två, men det är bra, de är nere. De försökte hålla en liten dubbel där som heter jag. Jag har inte kört den förut i alla fall. Nu trycker de upp korta här nu, smakar bort långa. Hela Ninjas i pyjamas trycker in på sajten, får nästan ryggen på fribärare. Han överlever i alla fall, men där FXJ med AVP. Kan han få ner något till här nu då? Ja, en HE sitter bra där på fribär. Så nu det plötsligt har de jämnat ut här. Tar lite faktiskt ledningen, men planten är på väg ner nu ifrån Michael Lele. Där med svårt att plocka ner det. Michael Lele ensam mot rubbet här nu. Vad kan han göra med AVP'n? Han är duktig med den, men det är en smoke där. Ska han göra någonting vågat? Ställer sig väldigt nära i smoken. Har två stycken där närheten av sig själva. Och då de sprayar på honom. Chansar på att han är där. Tror inte att hon såg honom om hon plockar ner Makelele. Och där tar de faktiskt en 6-2-ledning. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Ja, det får se hur många runder Ninjas behöver plocka upp här för att de ska komma in i matchen och klara av att ta 1-0 mot Epsilon. För det är en bäst av tre vi kör idag alltså. Det är inte en bäst av en som vi körde här om dagen när det var ESEA, utan det är lite mer som står på spel här också. Det är Star Series, en kul turnering. Tre pers har de dunkat upp alltså här nu när Mike Reed klickar fram. Kan han få en inlägg? Nej, han missar skottet faktiskt. Kan han försöka en gång till? Åh, får en lägg på Biggie, men det räcker det, så det går inte ner alls här. Och de väljer att falla tillbaka. Frågan är om de spottar hur många de var där borta nu, för då är det läge om att rotera över. Fast rotationen sker redan från Epsilon. Den borta, tre pers mot A igen. När nu Nip verkar faktiskt kliva in mot dessa tre spelare här nu. Michael Lehler upp i mitten. Kan han få till den? Nej, han får en HE på sig däremot istället. Och det blir inte alls bra start för Ninjas i pyjamas. Det blir dåligt i hoppet där på Big i alla fall. Men ja, vi får se vad de väljer att trycka på här nu då. Bomben är bort mot B. Tre pers upp mot A. Faken är klar. Nu kommer rotationen över. Samtidigt som vi har då Exist som trycker. Vänta den här smoken. Fyra pers nu, ska de trycka in här? Kan de göra någonting? Vad kommer första smällen någonstans? Nipp i alla fall inne på sajten. Här står Biggie, plockar ner en. Går inte mer, Forrest får ner honom. Med en AVP, 3-on-3. Här kommer Sido, kommer FXJ, plockar ner Forrest. Nu är det faktiskt 2-mot-3, fördel återigen för Epsilon. Smoken där, Get Right är med på den, genom smoken. Ja, den här är precis på att släppa, så den tog han. Nu är det battle här och får ner första for scream, får även ner den andra, och där kommer för Epsilon ytterligare ta en runda och sticka iväg till 7-2. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. FXJ fortsätter att panga på bra i Epsilon. Många frallor, 14 stycken faktiskt. Ja, och Forrest och gänget i Ninjas i pyjamas har nu återigen tappat en 3-on-3 ner till att Epsilon går därifrån när de ändå tagit sig in på sajten. De kan inte riktigt fullfölja hela matchen, eller hela runden, det vill säga, och få det de behöver. Ja, nu är det däremot spar, det är lite Technios på fyra av spelarna i alla fall. Fortsätter vara ett favoritvapen. Når den är den starkaste av dem alla. Och FXJ tar den skönt genom smoken. Det svider än, fast det är svårt redan. Det hjälper inte när han tar genom smoken där nu då. Kan de få ner någon spelare här? Två stycken hade suttit bra för Ninjas i pyjamas för att få bort lite vapen. En har de fått ner nu. Kan de få ner det till? Det går inte. Där har vi fyra spelare kvar och 8-2 ledning för Epsilon. Ja, sett gubbarna spela privat en del med andra spelare, men jag vet inte hur mycket Ninjas in pyjamas har tränat inför detta. De har ju en del som att se fram emot. Vi har ju MLG faktiskt som dyker upp i slutet av månaden, och där har vi, då ska de till Aspen och köra X-Games. Det är rätt kul att Counter-Strike och e-sporten dyker upp där. Bra i tiden tycker jag. Det är så mycket X-Games, det vet man inte riktigt, men FXJ i alla fall inleder här. Michael Lele
inte riktigt kommit igång den här matchen. En liten fralla har han fått på sig bara, det är det enda. Friberg, här kommer Kuhn, där slängs granaterna. Nu är det dags att trycka in på sajten och här har vi två pers som kliver in bara faktiskt just nu. Bomben är kvar nere i mitten. Kan de göra någonting, Friberg? Nej, de vänder tillbaka. Det är en liten, fekis eller vad väljer de att göra? Tre pers bort mot B här nu, så det kommer bli svårt oavsett. Två mot facket, en mot CT-span. Frågan är om... ja, nu är den fan frågan alltså. Det är FXJO valde att rotera tillbaka mot den. Och nu skjuter de rakt på. Han träffar ganska bra här inne på Biggie. Men kan han få ner någonting? Kan de få ner någonting? Nipp istället, för det som vi behöver här nu. Getchat och extra för... och för exist får ner och Getchat får ytterligare en. Och där har vi tagit oss in på sajten. Kan ni ta det här nu då? Ninjas in pyjamas. Nu är ni 3-2. Det här måste väl gå vägen. Vi har FXJO och vi har Scream kvar mot tre nippare. Vi ska se om... måste få en tidig här nu, men de står ju väldigt bra, nipparna. Scream får faktiskt första där. Kolla vad de gör nu istället. Nu ska vi fråga när Getra. Dåligt HP. Viktigt att få den huvud på första. Han får inte ner den. Kliver fram på den. Kommer han hinna? Nej, han hinner inte dock. Det är bra för nipparna. Och tur nog fick han den. Hörde dåligt på bomben där. Det kanske redan var över, men... en runda till. Jag säger 5, så skulle jag känna mig helt okej här nu i halvtiden. Då känner jag att det fortfarande är aktuellt. 5 lallare. Så går det nog vägen. Då är det... avsmokat på banan, klassiskt. Nipparna vill ju plocka in resten av rundan om de kan här. 8-7 hade ju suttit jättefint. Svårt att se att de kommer klara av det. Där såg faktiskt Scream någonting i synet, tror jag. Sköt på ingenting i alla fall. Fortsätter haxa bort mot bananen, se om någonting kommer hända där borta. Tre pers då fram mot banan. Se om vi kan plocka av någonting där borta samtidigt som vi har Forest och Getright bort mot A. Mm. Det är alltid den här lilla minuten som alltid går av och bara picka av, titta av vad kan vi göra här. Och ett jädra spenderande av kulor. Det är det. Kommer granater, det är dags att kliva igenom smoken här. Och då har de gjort det. Friberg faktiskt kommit in här nu. Kan se han upp där, får faktiskt ner den också. Samtidigt som upp i mitten sker det grejer. De byter frags borta på sajten här. Upp i mitten kan de få några fler. Det är dubbelattack här på två olika sajter. Och det är 2-2, de har gått jämnt ut därifrån. Kan han ta den här Getright i mitten? Ja, det får han. Man får Scream i sidan, nu är det 1-1. Och han har inte bomben. Och tiden håller på att gå ut, Exist. Intressant attack, de kör på båda sajterna samtidigt. Och i slutändan så är det 1 kvar på vardera sida, men där är tiden slut och 9-3 sticker de iväg med nu. Nipp måste börja plocka lite fler runder här för att de ska kunna ta igen det här, känner jag. Det är tungt att komma iväg med bara 3 runder. 3 runder att spela om dock. Michael Lele kommer förbi elden, lika så gör Exist. Framme här nu, här har vi Uzi i vinkel. Kan han få ner den? Får han faktiskt ner den där? Viktig entry inne på sajten här, så Biggie lägger ner smoken. Då vet ju vart han är någonstans nu i alla fall. Där ska han också kunna gå väg. Nej, han får Biggie få ner den med satt svar från Friberg. På väg att få ner bomben här nu också. Tagit sig in där i trädgården. Det är faktiskt också 2 som har tagit sig nära här nu. Friberg har spottat ena i poolen. Lägger en flash över, samtidigt som FXJO får ner den där på Exist. De är 3-3 just nu. Men kolla vad Epsilon gör, den här retaken bra. De vet vad sista är någonstans. Det är Forrest som står bakom Telona här. Får ner den också. Och nu är det bara Defen som återstår. Och vilken retake av Epsilon. Visst, var en liten halvvecka där vi hade en AK. Men vi kunde hoppas på en bättre utgång på den rundan ändå. Nu har de nått sina 10 runder. Resten vi ska gå till Ninjas in pyjamas om vi får det som vi vill.
Runda nummer 14. Fortsatt bra sur på FXJO där som frallat iväg 19 stycken faktiskt. Scream aggressiv uppe i mitten. Han får ner honom också. Fan, lite aggressivt också. Fortsatt echo här nu då för Ninja sin pyjamas. Så att den här kommer ju tyvärr också gå till Epsilon, men... Mm. Ja, Friberg här uppe då. Ska vi se om han får något... Han får lite kontakt där, men nej. Ingen skada gjord, heller ingen skada tagen där, men... Upp kort där och Exis trycker på nu. Kan han få in de här skotten? Får faktiskt stöd på FXO. Viktigt för honom. Ta sig in där och Getright, han ska smyga igenom smoken här samtidigt som tre pers har tagit sig upp korta. Nu är Getright på väg fram här. Men att vi kollar över på Exist istället som nere på sajten här, nere i stora sand. Där plockar Exist sin andra. Ska han ta en tredje med det här? Underbara teknia. Nej, det går inte. Sätter Scream stopp för också. Scream får lite mer folk emot sig. Getright åker på det. Han tar en tredje på Michael Elin innan Forrest får ner honom. Och där kommer Friberg, dåligt timing faktiskt. Och det här ska väl inte kunna gå för Forrest heller. Dåligt med HP också hade han. Och där har vi 11-3. Vi kliver in i sista rundan på den här halvan. Ja, det ser tungt ut för den här mappen, men man ska spela båda sidorna innan vi säger någon skriker hej för snabbt här, tycker jag. Det va? Eller hur? Man har ju sett större comebacks, eller hur? FXO inleder i alla fall där då på en AWP på Friberg i mitten, men... Det är ingen bra start. Om vi vill ha den här fjärde rundan nu, nipp, för att känna sig lite mer bekväma. Även fast det inte skulle kännas bekvämt oavsett. Ja. Konstant rotation fram och tillbaka mellan sajterna. Nu trycker däremot tre pers då av de fyra återstående nipparna upp mot sajten. Michael Ele i täten just nu. Här kommer granaten över, flashar. Här kommer flasharna tillbaka. Och nu trycker de på här. Vem ser bäst? Det gjorde Michael Ele tydligen, så Biggie kliver ner. I sidon däremot kommer lille nummer fyran. Det är Uzi. Trycker in på sajten här. Kan han få kontakten där? Han åker faktiskt på det istället. FXJO då, kan han rökdyka sig till någonting? Nu blir det, nu kan nog det här kunna gå till nipparna ändå, tror jag. Smoke i vägen, lite granater dit hade suttit jättebra. Samtidigt som kliver fram här, Getright får inte till någonting. Oh, nu får de inte göra bort den här också. En eld där sitter riktigt bra, blockar bort två av spelarna. Det här går Ninjas i pyjamas väg. Det ser ut att det blir 11-4 då i halvtid om ingenting under händer här nu då. När Epsilon gör sin sista push. Det ska inte kunna gå vägen, rundan är därmed över och... Halvtidsresultatet blir 11-4 till, ja, jag ville säga Ninjas i pyjamas där, men det är bara Epsilon. Skönt för dem. Nu är det bara dags för att ready up, ready up. Epsilon är redo. Frågan är om Nipp är det. Om inte Nipp är redo, kanske jag är redo på att springa över och... Jag springer och hämtar lite vatten. Häng ni kvar här och kolla lite... Lite Counter-Strike så länge. Det blir jättefint, det blir jättefint. Oj, vi ska inte lyssna på den här musiken. Jag hade tänkt att köra någonting annat, men... Vi väntar i den här matchen. Jag återkommer om några sekunder. Ja, som ni ser, 11-4 är halvtidsresultatet när vi kickar igång andra halvan på karta nummer 1 mellan Epsilon och Ninjas in Pyjamas. Nipp som gick iväg med en 2-0 vinst i sin första match idag. Här är match nummer 2. Nu är det dags för dem att spela CT istället däremot, så se, nu måste de definitivt plocka pickan här. Viktig, viktig picka. Michael Ele, den var inte så jättebra. Flashar sig själv faktiskt när han ska ut där och försöka pika lite grann. Det gick inte riktigt vägen. Och på den här sajten står då Friberg och Getright. Kan de stå emot här nu när Epsilon trycker igenom? Det börjar bra i alla fall. Det är inte många blev med de här dual
laserpistolerna som man själv aldrig spelar med, men det gör Getright starkt ändå. Men spelarna är nu inne på sajten och här smäller det till nu. Getright har första, svar från FXJ, svar från Scream. Nu har de sajten, 3-on-3. Och det är dags för retake för Nippa om de ska ta den här pickarollrundan. Två spelare måste kunna plocka ner här, det måste väl gå ner snabbare än sådär. Gubbarna, vad är siktet någonstans? Då har vi två pers kvar, höll jag på att säga, en kvar och det här är bara 20 HP. Det här tar ni, ett skott räcker väl. Där ska vi inte kunna gå, nej, visst gör inte det. Forrest avslutar och där har vi första pistolrundan till Nip som börjar sin comeback is real. Nej, men Epsilon ser starka ut ändå, alltså det måste vi ge dem. Visst, de har spelat sig till sidan, men jag tycker överlag FXJ skjutit ordentligt den här matchen uppe på 23 styckna. Scream inte heller så jävla dålig, tryckte igenom 17 där. Ingen som sticker ut just från NIP, men vi får väl se nu. Allt har väl egentligen med vart de dyker upp och vem som kanske får plocka de här frallorna. Så vi ska inte väga i för mycket vem som har frags och inte. Men kul att se i alla fall att det skjuts hårt. I alla fall från Epsilon hittills. Och den här gången blir det en liten echo mot A-sajten för Epsilon. Som... ja, ta det lite försiktigt. Ta en liten konversation här uppe på balkongen. Fundera på om de ska ta en semester kanske. Snacka lite. Det ser ut som de står och kramas där. Ser ni det? Ja. Titta på varandra. Livlig konversation där. Wasta lite tid i alla fall. Men här borta på B, här händer ingenting. För som ni ser, det kommer komma en push förr eller senare in på den här sajten. Michael Ele står redo att ta emot, sätter det första huvudet där. Riktigt bra faktiskt. Ska de kunna få ner någon nippar här i Epsilon? Ser inte ut så faktiskt. En flawless runda, viktigt här på Echo, inte tappa någonting i onödan. Och där har vi sjätte rundan totalt för nipp. 11-6 ledning för Epsilon. Ja, det gäller att hålla i det här också nu då. En plant. Fick de ju ner. Så att det är ju dags för vapen då för Epsilon nu i tredje runda på andra halvan. Så ska vi se om de kan utnyttja det här nu och sätta lite fart på nipparna nu då. Det vill vi dock inte se. Jag kan get right... tillsammans med Friberg får lite att göra på banan om de väl att trycka på där. Tar och kika på hur spridningen ser ut. Klassiskt. Inferno-spridning. Titta vad vi kan få en lite pick. Kanske gå efter en pick. Det är vad Epsilon söker. I slutändan så kommer väl en klassisk push bara. Mm. Ser vi ett rörelsemoment mot A här nu kanske. Ja, bomber rör sig i alla fall ditåt och där kommer då Michael Lele, Exist och Forrest att få jobba här alldeles strax borta på sajten. Nu när pushen alldeles strax ska ske. Och nu sker den också. Forrest får faktiskt första fraggen här nu medan Uzi också tycker på ryggen där. Där står Exist. Plockar inte ner någon, ger lite skada. Någon anledning så vill vi titta bort här. Här händer för fan ingenting. Nej, då tittar vi på Exist istället som tar ytterligare en där. Har plockat upp en liten AVP där. Hade de faktiskt fått göra. Det är Michael Ele som har tappat den. Nej, det handlar inte alls. Han investerat i Nevermind. Han hade råd med en AVP den här. Trevligt. Men då har en AVP till. Och den får Michael Ele tror jag. Jajamän. Och allting går som det ska hittills för NIP som sakta men säkert rör sig i kapp här nu. Epsilon måste ju då börja hitta lite runder för det räcker inte med 11 i halvtid. De måste dra på sig 5 till för att komma upp på 16. Och klassiska starten på infan som man ser i varje match. Lite grann därför det här är inte direkt min favoritkarta när det kommer till professionella sammanhang eller privata sammanhang när det kommer till Counter-Strike. Men den spelas ju ändå konstant. Det är en av mapsen som ligger i line-upen, även fast den kanske borde vara en av dem som åker ut först. Ska vi starta kampanjen redan nu? Hashtag
Tissa Inferno eller någonting. Vi Epsilon tar tid på sig den här rundan också. Nu har de samlat upp sig mot den här sajten här då. Getright och Friberg plockar ner bra här faktiskt. Scream får ner Friberg faktiskt. Men sen ska väl vi kunna avsluta. De borde veta att han står där. Visst gör de väl det. Men han har också fått plockat på sitt vapen, så det kan ju gå illa där. Men det löser Getright enkelt. Och åttonde rundan, sakta men säkert, kommer vi i kapp. 8, 11. Tre runder skillnad alltså innan kvitteringen är fulländad. Vi får väl se om de kan ta sig dit, eller kommer nu Epsilon hitta igenom den här muren som de här pyjamas-snubbarna har satt upp på den här inferno nu. Ingenting ska igenom. Ska de testa någonting nytt Epsilon här nu? Nu har de AKs på handen. Ska de försöka se på något annat än att leta picks, för smokarna kommer klassiskt. Här kommer en HE också. Får lite skada faktiskt. Bygger ner på 59. Men däremot en HE mot Getright som får dö på honom helt. Underläge då för Ninja Sin Pyjamas i denna 20:e runda. Nu när det gäller faktiskt för Epsilon att börja plocka kanske i alla fall en. Markelele kommer få sig... liten överraskning kanske om du inte är med. Han är med på den! Riktigt viktigt av Markelele. Samtidigt som Epsilon nu tycker vi fram korta. Där står Exist, var helt blind när de tyckte fram. Forrest står där också, plockar ner nu. Håller han sajten här nu, för nu kommer två ytterligare snubbar. Kan de få ner honom? Vem vinner den här fighten? Den vinner Epsilon faktiskt. De är 3-2 nu. Fördel Epsilon. Och Markelele, han leker rökdykare. Får inte ner någonting därigenom. Det funkar för vissa, men inte för alla. Korta då kommer de fram här. Markelele joinar Friberg som är där. Tappar mycket genom den elden, men det är viktigt att trycka fram. Men där står FXO. Det här ska inte kunna gå för Friberg heller. Han har folk åt alla håll. Och första rundan till Epsilon 12-8 då. Första rundan på den här halvan ska vi säga. Och tar sig ett steg närmare kartseger. Men det är bäst av tre idag som gäller, så. Men det är självklart, vill man ha med sig igen. Jag tror dock på Nippo och deras comeback här nu. De har återigen pengar som ni ser, de har handlat. Och nu vill de verkligen sätta stopp för det här. För att sätta ett litet manifakt på Epsilon hade ju varit fantastiskt. Och vad ligger betsen på? Har ni lagt dem på Nipp eller har ni lagt dem på Epsilon? Så säkert. Skins är mer värt än land just när det kommer till Counter-Strike, har man märkt. Avsmokat klassiskt då här. När spridningen är densamma. Klassisk. Och bombavgubbarna är på väg upp i mitten nu då. Vad kan vi göra här? Du ser inte mer. Kan du inte se den? Jo, du, Exis får bara ner den. Markelele får däremot ner en AWP. Friberg då. Rotationen över till andra sajten. Medan här inne... enkelt plockar den. Så GMX och bara visar... pannan, det håller ju inte, absolut inte. Ja visst, det här går bra nu för Ninja Sin Pyjamas. Då har vi bara Biggie kvar och han är ensam på banan. Han har ingen bomb. Han har 30 sekunder på sig. Han har 4 nippar i vägen. Här kommer gå till Ninja Sin Pyjamas, som kommer hoppa upp på sin 9:e runda om en liten stund bara. Där får han honom i sidan. Det är Friberg som står där och väntar. Och positivt. Nu är det fattigt på kontot som sagt. Det innebär att det köps CZ, en CZ bara, lite, någon flash där, en CZ, två flashar, that's it, vad som inhandlas, en liten lätt armor på Scream också som tror på sin teknia. Nu är det inga lugna fasoner här, för nu trycker de på in på sajten. Här står Friberg i vägen för första. Elden läggs ner. Getright står mitt i den också. Det hjälpte kanske inte så jättemycket. Han fick dock med en innan han dog. Friberg plockar ut den. De tar sig in på sajten hyfsat. Ska inte släppa några fler då. I sidan kommer GMX. Friberg är med på den. Då har de sista också. Här står ju Scream. Han är bra med teknian. Kan han få någonting mer? Han tar två styckna. Det här ska inte kunna gå vägen. Två kvar bara där från Ninja Sin Pyjamas. Bra echo från Epsilon. Plockar ner 3 styckna. Tappar 3 vapen. Men det finns cash. Det finns cash hos Nipp. Don't you worry. Men det är bra echo i alla fall för framtiden för Epsilon.
Star Series alltså, det är säsong 12. Och det är första, eller förlåt, andra matchen för NIP det här året och i Star Series. Exist då, första försvaret där på Scream när de kommer in på sajten. Första försöket där du... Oh, de får inte ner någonting. Jo då, GMX får ner Forest. Michael Ely står här i vinkeln nu, kommer få FX. Ja, oh, lite dålig timing med den HE för han har inte fram ett vapnet och då går det inte alls vägen. FX är riktigt snabb där framme och plockar. De har skjutit vidare uppe på nästan 30 fralanare du den här matchen. Och där då, Getrat får en frag som jag är osäker på om han såg faktiskt. Det kanske jag faktiskt gjorde. Det kom dock en närmare, men inne på sajten i alla fall nu. De är 2-on-2 och viktig runda återigen för NIP och plockar den här. Den elden kommer inte landa positivt hos nipparna. Getright då väljer att, nej, inte gå runt. Han skulle bara kolla ifall det var någon som valde att rotera. Här kommer det lite flashar, ordentligt smäller nu då. Getright är ingen på väg in. Freeback kliver in här nu. Försöker få ner den på FX, det går inte. Då är det upp till Getright. Han kan inte göra det heller, FXJ kommer ut och tar den och där kliver de upp på 13 runder. Ja, en till köp här. Nu måste ni plocka rundan, annars blir det en Echo och då är de uppe på 15. Eller ja, Echo blir det väl. Men ja, vi får se vad ni gör. Nu är det tajt på kontot här, för så plocka upp den här rundan nu gubbarna, så kör vi. Bra tryck på här nu då. Bara en liten CZ på just GMX, men resten av gänget har AKs. Flasharna är över här nu när de kommer upp in i huset faktiskt. Forrest får ner innan han dör, men det är beats frag faktiskt där. Det är 3-3 just nu. En battle här nu mellan Makelele och Uzi. Han väljer att falla tillbaka. Kastar ner bomben på Biggie, går för planten. Och nu är det 3-3. En retake krävs nu från NIP för att plocka den här rundan. Otroligt viktig för den här matchen. Och NIP, om de ska ta den här kartan 1-0 eller om det ska gå till Epsilon. Inte avgörande precis, men viktig runda för att hålla den här matchen mer i liv. Magnele får smaka på mycket granater där borta. Och de tar lång tid på sig att ta sig in. Det är mycket granater som landar nu och klockan tickar på. Ingen nere än så länge. Getright kommer komma upp i huset. Nu kommer retaken att ske. Han losar första. Magnele får ett svar däremot. Biggie däremot har den. Nu är det one-on-one läge. Nere här står Uzi. Friberg vet om det. Han får ner honom. Hinner han defa? Gör han inte. Han måste stiga därifrån. Och det är 14 runder till Epsilon. Och han dör också för att tappa vapnet. Vilken retake som var på väg att gå vägen. 14-10. Herregud. Åh. NIP. Kom igen nu då. Andra sidan håret. Snälla. Ja, tråkigt för kartan i alla fall. Ser ut att kunna gå deras väg här nu, Epsilon, om inte NIP kan hitta på någonting här nu. De har en, oj, TK där också, lite onödigt, men en liten Famas, en CZ, en Deagle där har vi att leka med ifrån Ninjas in Pyjamas. Märker att det var ett tag som man kastade. Rösten känns redan nu lite skrovlig. Men det är nice. Ja. En runda. Återigen, det skulle vara jättetrevligt om NIP kan plocka upp den. Men om de lyckas med det så är det en bedrift. Vi går inte fort ifrån Epsilon den här rundan. De vet också att det är en viktig runda för NIP. Så de vill inte göra bort sig här nu. Nej, de tar inga förhastade saker. Bomben är på väg mot banan. Men se också att NIP har ju ställt upp fyra gubbar mot A och chansar på att det är det som kommer ske. Och det blir jobbigt då för just Friberg som står inne på just sajten själv nu, samtidigt som rotationen från Getright över till B sker återigen. Och det är bra, för nu är det faktiskt fyra gubbar på väg mot B när bomben faktiskt är på väg dit. Och där går bomben ner. Nu vet man att bomben är i härheten, men den plockar de ju upp enkelt. Och frågan är om rotationen mot A nu sker. För här inne, här sitter ju faktiskt en liten ensam gubbe faktiskt. Vem är det? Det är ju Forrest. Ah, han lyckas inte få ner någon där faktiskt. Och nu är gubbarna inne på sajten och en retake är det som krävs.
Michael Ehre närmast där. Bigge plockar över Friberg borta på B. Oj, oj, oj. Den kan Michael Ehre plocka på GMX också. Kolla där då. Extra 5. Jag säger alltid extra 5, men det är sist jag vill säga. Får ner den också. Det är 2-on-2, men den här ska väl inte kunna gå till Nipp här nu. Gertrud måste få till en riktig baddare med den här 5-7 om det ska gå. Försöka ska de väl i alla fall göra. Exist kan fundera på att skarpspara det här vapnet samtidigt. Åh, kolla, Exist, nu är det absolut rimligt här nu. Tiden finns kvar om man får ner den här tidigt. Kom igen, du gör det också. Åh, han kommer definitivt. Han har inget defkit. Det är så jobbigt, han har inget defkit. Vad fan. Det går inte Nipps väg just nu. Ja, jag märkte inte märke till att han inte hade defkittet förrän han själv började kniva och känner bara nej, inte en gång till. Tråkigt för Nipp och 15-10 är ett faktum och vi har kartboll för Epsilon. Ja, köp alltid hit. Nej, vi förstår, han hade nog inte råd med det, men oj, oj, oj! Den shotgun i pannan gjort ont. Ja, vill de ta den här rundan nu så vill de avsluta kartan så vi kan kliva vidare. Och jag som har kommit hem så fort, jag har inte ens koll på vad det är för karta som är det nästa. Tyvärr, jag klev ju in innanför dörren 2 minuter innan matchen skulle starta. Så ja, tyvärr ingen, inte det huvudet, men det, jag vet att det finns att hämta ifrån chatt. Så att den informationen dyker upp när som helst. Kolla, Makileli med 2 frallor där och vill de hålla den här matchen i liv. Just nu är de 4 mot, oh, de är 1-on-4 och där tar faktiskt Forrest 2 frallor, Makileli 2 frallor. Vilken härlig runda för Nipp som vill ta den här till overtime. Ja, de håller matchen i liv i alla fall. Frågan är om de kan klara av att ta de sista 4, för det är det som krävs. Mm. Epsilon har absolut inte vunnit den här matchen. Så nu handlar det om att bara slå spiken i kistan för dem och ta 1-0 i den här bästa av 3. Sätter Nipp i situationen. 2 raka är vad som krävs. Ja. En spara fall upp till 12 ska vi kunna gå vägen här om. Ser inte Nipp göra bort den i alla fall. Men det ska ta lite passivt. Det ska ta det lite passivt. Uppställning mot A inledningsvis för Epsilon. Frågan är om Exist är med på att det kan trilla ut en del folk här alldeles strax. Sprayen går varm. Friberg helt ensam där borta nu samtidigt som de trycker in och Exist får faktiskt plocka ner trycket samtidigt. Forrest plockar 2 stycken upp i huset, tar den sista också. Biggie får ner den på Exist. Det är det enda som det förloras hos Ninjas Impyjamas och där har vi 15-12. Fortsatt matchboll för Epsilon, förlåt, inte matchboll, kartboll för Epsilon. Även skönt skilja mot ESEA som vi körde här förra veckan. Det här är en privat HLTV för oss casters, så vi inte behöver oroa oss över att något annat sker just gällande den saken. Så det är en annan frihet som vi kan ha här. Ja, ni såg AVP-skottet här i fall från Forrest. Inleder 4-5 underläge för Epsilon när vi kliver in i runda 28. Återigen sparar de för att få ordentligt med pengar inför runda nummer 29. Frågan är om de kan få ner lite nippare här nu. De är uppe i mitten ordentligt här. Och här kommer en liten battle där. Åh, oh, det smäller lite grann faktiskt på i Forrest som inte riktigt får till det överhuvudtaget. 2 stycken där borta på andra sidan samtidigt som Scream då kommer in. Kan han göra skada här? Han tar en. Kan han ta en till? Michael Lele sitter och gömmer sig här bakom den här. Han är själv kvar Scream. Han ska väl inte kunna ta det här. Nu kommer elden också. Den landar mitt på Michael Lele istället. Det var inte så bra, Get Right. Hoppas inte den skulle avgöra någonting, men all right. 13 och de vill pusha det till overtime. Men vi har 2 runder kvar att spela om. Runda 29, runda 30. Ska det gå hela vägen?
Vi hoppas på det när vi återigen tittar på en attack från Epsilon nu, som har ABP AK AK AK. Inleder också. Jag är ledsen att jag hade kartan uppe där på Mike Lele. Bra start för Epsilon för att kunna avsluta det här nu. Samtidigt som Getright då sitter, nej förlåt, Friberg sitter i Getright. Och när den här smoken släpper kommer en ny. Så. Och se, oj, den H1 sitter bra på honom. Han lyckas ändå behålla 69 där, för den andra skickar de förbi. Ja. Och se här nu vad de väljer att göra, Epsilon. För den här vill de ta, för då, annars blir det nog 15-15 om allt vill sig väl för NIP. Bomben i alla fall på väg upp mot mitten. Och det är FXO med AVP:n som sitter på den. Nu faller de däremot tillbaka. Mm. De tar tid på sig nu. Nu återstår bara 35 sekunder av rundan, så pushen kommer ju komma när som helst. Tillbaka upp i mitten. Här kommer GMX in på sajten. Forrest, kan du få till det? Det kan han inte. Kan Getra få till det? Ja, men tappar i princip hela sitt HP. Däremot rotationen in på andra sajten sker det just nu istället. Exist backar där, langer en flash och missar en enkel för alla han kunde fått där genom elden. Och nu är de inne på sajten. Nu måste Friberg göra bara för att tappa nästan allt sitt HP redan på första. Där får de ner honom till slut. Och nu är Exist som är ute på sidan. Och du har även Getright med jättedåligt HP. Han får inte ner den där sprayen överhuvudtaget. Exist, han får falla tillbaka. Nu ser det ut som att det här kan vara slut faktiskt. De har 3-2 när de står längst inne på sajten, hela gänget, Exista i sidan. Där kommer en liten battle. Fem har ju hoppat där nu, men nu måste de trycka in på sajten för att... Ora, nu måste de få ner den här. Kan en Getra göra det? Det går inte! Då är det bara Exista kvar, det går inte! Där har vi 16-13 till Epsilon. Grattis till Kart. Vinsten, bäst av tre alltså, som vi ska köra den här matchen. Och slutgiltiga scoreboarden ser ni där. 30.